Tjena dig Håkan. Tack för igår. Ja, det var riktigt trevligt. Ja, precis. Ja. Jo, jag tror att du glömde din snopp här igår. Ja, vem kan det då vara då? Vet du om Jocke hade med sin snopp hit igår? Ja, jag får kolla vidare. Ja. Okej. Hej. Hörru, Håkan. Tjenare, Jocke. Jajamän, den är här. Jo, jag har lagt den i kylen. Jo. Jo, men det är bara att du kommer och hämtar den. Fast nu klockan 2 så ska jag iväg och... Jag ska ha ett dop. Jag ska döpa en tvilling faktiskt. Den andra? Nej, men föräldrarna ville bara döpa den ena tvillingen. Ja, precis. Och det börjar bli ganska vanligt nu att man gör så. Att man bara döper den ena i ett tvillingpar. Ja, precis. Ja, men jag är väl hemma vid... Ja. Om du kom efter 5 någon gång så är det lugnt. Ja. Okej. Okay. Hej.